Tack för det. Vilken prestation. Ja, nu var han där han kan vara. Det var riktigt roligt att känna honom idag. Han var pigg och lärt värmning. Och när vi kom in på sista varvet här kändes det riktigt bra. Jag var väldigt nöjd med det. Jag såsade bort lopp i första svängen när jag inte körde till ledningen. Satt mig nöjd i andra ut. Så att, ja, jag är tacksam att han löste min tabbe. Vad säger du om slutduellen? Ja, det var ju ruskigt bra. Jag hade, ja, det var ju fulltryckare sista 900 och det kändes som att det var väldigt, väldigt surt om man skulle förlora loppet idag. Så det var kul att han fick hämta och sätta. Hur kändes hästen jämfört med förra veckan? Ja, det är en helt annan häst. Det var otrolig skillnad på han. Det var redan i värmningen idag så stötts han och hade kontakt med Annie Bette. Och det var precis det där som jag hade hoppats att han skulle vara i lördags. Grattis! Tack för det.